de är iväg. Starten har gått i Hurricane-löpning. Snabbt där framme, nummer 3, Talk My Talk. Har med sig stallkamraten nummer 6, Be My Academy. Inifrån nummer 1, Duke Derby. Där är också 4, Hat Parade och 2, High Finn. Så följer 8, Inaya och 5, Elion. Måttligt tempo, men distansen är ju lång. Går vi in i upploppssvängen för första gången med 3 Talk My Talk, före 4 Hat Parade, 1 Duke Derby, 6 Be My Academy, 2 High Finn, 8 Inaya och 5 Elio. Öppnat på... Ja, den tiden glömmer vi. På upploppet för första gången då med nummer 3 Talk My Talk, som på utsidan snett bakom har 4 Hat Parade. Rygg på ledaren. Nummer 1 Duke Derby, favoriten. Så följer 6 Be My Academy, 8 Inaya, 2 High Finn. Allt jämnt sist, 5 Elion. Andra fyrörningen på 27,7. Alltjämt med 3 Talk My Talk i täten. Nu före stoet 8 Inaya, 1 Duke Derby, 6 Be My Academy. 1000 meter av distansen återstår. 3 Talk My Talk, 8 Inaya, 1 Duke Derby, 6 Be My Academy. Så följer 2 High Finn och 4 Hat Parade. Så en liten lucka ner till nummer 5, Elion. 24,4, den tredje 400-ringen. Nu rids det där framme på 3 Talk By Talk, 8 Inaya, 6 Be My Academy och 1 Duke Derby. På väg in på upploppet, alltjämt med 3 Talk My Talk. Och då får Duke Derby lucka på insidan, kommer hastigt här. Nummer 1 Duke Derby, familjen Nagel Eriksson och Per Anders Gråberg. Och det blir en överlägsen seger för nummer 2 High Finn. 1, 2, 6 eller 8.